Min estetiska låga, ta den hem med dig. Och vet att den kan vändas i något destruktivt som inte får ske. Jag låter ändå inte bli den. Jag tillåter den inte att vända sig emot mig. Min estetiska låga får aldrig vila. Jag heter Andreas Björsten, jag är 59 år och poet. Jag har hållit på med poesi i 30 år ungefär. Och gett ut 6 diktsamlingar och varit med i en massa antologier och jobbat med kulturtidskrifter bland annat. Jag brinner för det levande ordet. Hur pass stort intresse finns det idag för poesi i vårt land? Större än man kan tro. Det är ju så att de flesta människor vet inte om vad det kommer ut för poesi. Det kan vara svårt även för mig som är i branschen att hålla reda på vad som kommer ut. För att recensionerna har minskat så pass mycket i dagspressen. Och ett av de få sätten att veta om vad som kommer ut för någonting, det är att gå på releasepartyn eller hålla ögonen öppna till olika inbjudningar till event där man släpper en diktsamling som kanske når ut till 50 personer fast den är värd 5000 läsare, va? Så att det är liksom, det finns en stor potential. De stora klassiska poeterna, de har ju haft 100 000-tals läsare vid det här laget, men det är ju för att de kom fram under en tid och det fanns ett större yttre poesiintresse i media och så vidare. De fick stora recensioner första dagen en diktsamling kom ut. Jag tänker på sådana som Gunnar Ekelöf och den generationen. Där har folk vetat om hela tiden att de här poeterna finns, va? Men dagens poeter vet folk inte om att de finns. Och det är ett stort problem. Det finns undantag. Lukas Moodysson, Bob Hansson och några till, va? Som har nått ut. Men de flesta får inte chansen att nå ut. För att man måste möta dem live oftast, poeterna, för att förstå att det här är bra poesi, va? Eller ta sig tid att läsa dem koncentrerat. Och det gör man inte. Så att det är liksom både och, va? Men jag är ute efter mästerverken, och mästerverken kan skapas av oetablerade poeter lika väl som av mer kända poeter. Och det är därför jag är här ikväll, för att se vad det har kommit fram för nytt. Vad ska vi göra här? Vad är det här? Det här är, som ligger tvärs över gatan här, det heter Författares bokmaskin. Och de startade början på 70-talet som ett för det fria ordet. Det var förlagskris under några år då. Det kom ut färre böcker på Bonniers i de stora förlagen. Då kände de att det behövs ett ställe där poeterna själva kan ge ut sina verk, eller författarna, det var prosande författare också. Man ska väl visa att man är med i den här boken och så ska man få ett ex av den här boken de har gjort. Förklara det. Det är en bok som ska ges ut med dikter. Det är en antologi med dikter som folk har lämnat. Man har haft 2 veckor på sig att lämna material till boken. Och sen idag har boken gjorts och blivit färdig. Och nu ska vi fira boken och se vad man har fått med i, hur det ser ut när det är färdigt, så att säga. Mm. Vilket sällskap dikterna har fått, så det är sant. Nej. Och du vill läsa, eller hur? Ja, jag vill läsa. Jag skriver upp dig. Bra. Stäng upp mig på... Ja, jag vet inte. Där är det lämpligt. Ja, gör det. Det här är mitt exemplar av Poesi på en dag, som den här antologin heter. Hallå, hallå. Jag testar det poetiska ljudet. Hör ni mig? Ja. Bra, bra. Jag ska vara konferensier i första delen. Den som är för folk som är med i boken. Jag väntar på en lista där ni har satt upp er, så att vi kan ta den ordningen då. Och nu så ska jag ta och läsa en av mina egna dikter. Och för kameran, för alla, säger att jag heter Dennis Renfors. Den här heter Låskolven. Låskolven slår i blocket. Påfartsrampen behövs inte längre och nedmonteras. Alla kalkonkycklingarna, nyss så gulliga, ligger i frysdiskarna och väntar. Men ska de skyldiga aldrig straffas, aldrig rättvisa nå sitt mål? Idag flyger tranorna, vi ska ha stövlar på, för det är sankmark. Om bara alla barnen kan hålla tyst, lär vi få se hur parningen går till. Tack!
Kan någon säga till Lasse där ute och höja volymen på höger micken? Gunnel Arvidsson. Jag läser Gunnels. Jag ska läsa Gunnels dikta. Är inte Gunnel här då? Var är Gunnel? Ja, hon är hemma. Okej, okay. Ta och prata här och testa. Säg någonting bara. Hallå? Vad dikten heter? Dikten heter Efterklang. Okej. Skriven av, säg hennes namn, testa. Oh, det här alltså, jag läser alltså Gunnel Arvidssons dikt. Jag är inte Gunnel Arvidsson. Nej, hon bad mig att läsa hennes dikt. Ja, okej. Okay. Hörs det bättre nu? Ja, vi får se. Ja, okej. Okay. Prata ganska nära micken. Efterklang. Att länge andas in. Och det som blev hängande kvar omkring dig. Det som du inte visste vart eller vad lossnar. Och löven på marken och luftens friska syra reder allt jordiskt bestånd och begär. Lägger till mull och mylla. Det som blev kvar och det som tömts ut. Allt väntar vila. Tack. Tack för den läsningen. Jag vill hälsa och tacka Gunnel Arvidsson. Stor applåd upp på scen Anita Berger. Många skulle kunna säga det här, men det måste också sägas. Folk bara snackar på. Trump bara snackar på. Använder vilket organ som helst. Som till exempel Twitter. Kvitter, kvitter, kvitter. Det spelar ingen roll vad man säger. Ha, ha, ha. Man kan ju säga något annat nästa dag. Jag är gubben i månen som bestämmer över er alla. Tänk på att alltid vara glad. Glad gubbe, förstörd värld. Och ska vi nu välkomna Göran Hedqvist. Ja, ni minns. Vi hade en varm sommar. Och vi hade eldar som självantändes. Min dikt heter Skogsbrand. Väg 84. Sveg. Kör västerut. Kårböle. Svart skog luktar böckling. Tallarna står som brända spjut i marken. Rödbruna kronor. Vita stenar. Då ser vi gröna bladöron i sotmarken. En hälsning från underjorden. Vi lever. Vi återtar marken. Vi vinner över mörkret. En ny tid gryr. Tack. Det var kanon. Men Elin Engström ska upp. Varsågod. Tack. Ja, jag heter Elin Engström och jag ska läsa min dikt som heter, som jag har kallat Ljus. Och om ni vill läsa fler dikter av mig sen så finns det i de här två böckerna som också är tryckta här på författarens bokmaskin. Jag ljuger i min dagbok från 2017 och Utan dig finns inget jag. En visionsbok om psykisk hälsa och psykiatri som RSMH gav ut i augusti i år. Båda de är antologier. Nu ska jag läsa Ljus.
Mälaren skimrar i blåvingeblått, vassen i guldgult och grönt. Ett barndomshem har bara utsikten kvar. Ett klingande kaos stillar sig. Betydelsefullt går solen upp och sprider sitt ljus över dig. Tack. Så välkomnar vi Andreas Björsten. Hjärtligt välkommen, Andreas. Ja, en kort introduktion till min korta dikt. Jag tillhör de som har trott på myterna om internet. På internet finns det fria ordet. På internet vill informationen vara fri. Men jag känner att sista 5 åren har det kommit en slags baksmälla. Det är mer betalväggar överallt. Det är väldigt mycket pladder på internet. Kan det finnas något värdefullt där? Jag som letar efter det brinnande ordet, det levande ordet, det som ord som berör. Kan man använda sig av internet? Jag lämnar frågan öppen. Ord i internets tid. Är de möjliga ändå? Är de möjliga att skriva? Är de möjliga att leva? Koncentration. Snabbt. Flyktigt. Iväg. Jan Westman. Hallå, hörs det? Ja. När kvällen dör ut och när dimmorna sveper fram över vattnet, dansande, sjungande, då tänker jag på dig, hur din kropp drog mig med sig i en gränslös rymddans. Du tog mig mot djupen och jag ville vara precis under ytan. Och utan att dö förlora min själ. Minne heter det. Jag förlorar min guldbägare. Min access till vad du än vill kalla det. Analogt med livet vill jag beröra dig. Med blodsöppna ord vara den rösten. Jag återser min musa, men jag återser inte mina älskarinnor. Det var det här nya... De är relativt nya. De är skrivna under det år som har gått sedan jag gav ut en bok senast. Så att... Ja. Du tror det fick? Ja, sådär. Jag lägger dikt på dikt. Ibland går det månader emellan, ibland går det veckor, ibland går det dagar. Det är olika. Jag litar på att det kommer tillbaka. Mm. Mm. Ska vi ta ett glas vin nu? Ja. Okej, men då syns vi nästa gång. Det gör vi. Tack.